Jaha, hej och välkommen till Sedonik och testa. Ja, idag ska vi testa Fanta Toronja. Det här är från, vad sa jag, Refresco de Toronja. Är det en mexikansk eller en? Ingen aning, jag har beställt allt från USA och godis. 355 ml, så den är inte från Sverige i alla fall. Mm. Vi har bara till 3 cl. Och vi har även en Fanta Grape. Grape. Ja, Fanta Grape. Det är typ det, eller hur? Ja, det är grapefrukt eller vindruvet. Vindruvet. Och så har vi den här. Ja, den här Texas Joe. Lean and Mean Beef Jerky. Och det här är från Texas. Original Texan flavor. Ja. Och så har vi då Toxy Waste, våran favorit. Ja, den är, har vi bara prövat i några filmer. Ja, vi gjorde en jättegod shot på ja. Toxy Waste godis. Inte de här just då i candy bar form utan mm. godisen. Vi ska tillägga att det finns att köpa beef jerky på Ica. Ica, Coop och så. Men de här märkena finns inte. Vi sa kanske fel på det. För att filma. Exakt. Så vi ber om ursäkt för det. Ja. Och så där ja. Du var är jag aldrig menat på ljuga eller någonting sånt, eller hur? Nej. Ska vi ta beef jerky Texas flavor då? Ja, vi testar det. Och ser om det är någonting. Alltså de här ska vara starka eller vadå? Ja, det, jag vet inte på Texas flavor. Alltså Texas flavor för Texas. Nej, ja, jag vet inte heller. Ja, skål. Skål. Mm. Ja, jag tror fan nästan goda än förra. Mm. Men det var så tugg i det. Mm. Men. Men mycket starka. Nej, inte starka men. Bara goda. Mm. Betyg 1-5. Stark 4. Ja, det gör jag inne på 4 också. Mm. Det är riktigt god smak. Ja, men det jag säger. Det är från bärs. Det är sommarkväll. Mm. Goda vänner. Och lite jerky. Det blir tummen upp. Det blir tummen upp. Kan vi få 10 tummar upp på den här så får ni en specialvideo till nästa gång, eller hur? Ja, det kan nog gått. Ja. Ja, vilken bibliotek. Ja, Toronja. Jag vet inte. Det ser ut som att vara på scen här. Ja. Vad är det på scen? Ja, eller citron. Okej. Nej, det här är grapefruit. Ja. Grapefruit, den är en grapefruit på framsidan. Jag vet inte, Toronja kanske är mexikanska för grapefruit, jag vet inte. Ja, jag har ingen aning. Refresca de Toronja. Mm. Det var ju... Det här tror jag gillar inte grapefruit. Det var ju ganska läcker vit färg. Skål då. Men det ser ut som diskvatten. Mm. Den här var inte min favorit. Alltså den var okej, men inte min favorit. Nej, jag ska mer få läsk och liksom läsk. Inte ska jag... Det här var mitt första ansvar. Nej. Men gillar man grapefruit så är det ju en ganska god, men... Då tar vi Toxy Waste. Ja, jag på Toxy Waste. Jag måste gå och ta färdig den här jug. Jag håller på fortfarande med den. Så det var svårt, Hugge. Den här, alltså, den här måste säga det är refreshing, men det är inte så jättegod alltså. Ja. Touch waste. I candy bar format. Mm. Skål. De här var inte sura. Jag tyckte de hårda godisarna var ännu sura. Jag väntar lite grann. Och det står ändå allt är sour, men det är ju inte allt är sour. Mm. Utan... Allt är nu härligt eller så... Mm. Jo! Jag tog upp det till en boll så att säga. Mm. Jag kommer ut mer surt. Nej. Men det är inte alls svårt. Och svårt börjar direkt, varje gång det är surt. Det här var inte surt, Nico.
alltså jag säger, den är sur, men det är inte så här, åh, ultra sur. Godisen var sur, det som säger. Mm. Varför också var den shot vi gjorde var så god. Mm. Ja, min du vet, men jag skulle dö en grej för. Mm. Jag tyckte att godisen var godare. Och det är också 355. Mm. Lite. Ja, det får också från. Ja. Se vad de har sagt på etiketten här. Ja, jag vet inte var som kommer ifrån. Jag tror det var Mexiko den där. Ingen aning. Ja, jag kan säga, jag har inte sett Fanta vindruva någonstans i Sverige. Inte jag heller. Det kanske finns någonstans på någon butik. Mm. Men jag har inte sett dem här någonstans. Så att... mm. Men här tror jag faktiskt att det är bra. Fast jag vet ju aldrig. Oj, den här var god. Den här gillade jag. Jag var inte så förtjust i. Jag gillar den här. Jag tycker att det smakar mer svart vinbär än vindruva. Faktiskt. Mm, ja. Man skulle kunna säkert göra glögg på det här. Ja, det är ju fortfarande vindruvor. Glögg innehåller ju vin. Men det är lite kul. Vill ni ha en julglögg så tömma upp 10 tummar så får ni det av Nico. Och Nico skapar julglögg och fantar vindruvor. Ja. Det är väl du sa. Ursäkta mig, jag ska göra mycket glögg åt folk. Så 10 tummar upp. Nico gör en julglögg. Är du med på det? Jag har ingen aning om som är iglögg. Men nu har jag du... googla. Nu har du en utmaning här. Ja, istället för starkvin så blir fanta vindruvor. Får vi 10 tummar upp så vet du vad som händer. Ja, jag har 6 månader på mig där med iglögg. Exakt! Skål på den! Och det var allt vi hade. Tumma upp klippet. Så ses vi nästa gång.